Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Gräsdalens däckservice. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets Hus. Då har vi äntligen kommit fram till den mest intressanta delen av hockeysäsongen, slutspelet. Vi tar pulsen på spelarna inför den spännande kvarten mot HV71. Och medan vi var i Löfbergs Arena så träffade vi en person som har varit med i flera slutspel än någon av lirarna på isen. NVTs sportreporter Per Mårtensson. Vilket slutspel i ordningen är det? Jag tror det är 49, om jag inte missminner mig. Och du pratade om när det var det Färjestad gick upp i... 50 säsongen med Färjestad är det. De var i serien under Allsvenskan när jag började. Mötte Torbjörn Brämaregården och Grästorp heter de. Och, ja, den typen av lag. Sen gick de upp i högsta serien och gick till slutspel direkt. Och sen har de... Ja, de var ju nere i Allsvenskan 94, ja. Så då får du dra bort ett år där. 48 blir det då kanske. Ja. Det har hänt mycket under året. Ja. Vad tänker du här då när det är ett nytt slutspel här då? Det var då för dig? Ja, men det är ju extra kul att det är HV. För det är ju de matcherna mot HV genom åren. De har ju mötts 8 gånger i slutspel. Och Färjestad har vunnit 6 av dem. Så att det har ju varit våldsamma bataljer mot HV. Och riktiga klassiker som den här. Vad var det? 2006. När Wallin avgjorde 7 sekunder från slutet. Tips? 4-2 till Färjestad. Ja, Mattias Westman, arrangemang Färjestad BK här. Nu är det ett slutspel i luften. Ja, det känns på alla plan. Vi ser på spelarna hur de taggar in och går in i sin bubbla. Och lite samma blir det för oss också att höja allt ett snäpp, kan man säga. Mm, vad har ni för några nyheter nu inför slutspelet? Kan väl inte egentligen avslöja allt för mycket. Men vi har en liten introdel med en ny film där som kommer att bli väldigt bra. I och med att både spelarna och ni också är taggade så kommer det ju kanske att se lite annorlunda ut ändå. Ja, men det blir ju så. Alltså, det kommer att synas på spelarna och det kommer att smitta av sig på publiken. Vi går ju för fullt hus direkt i första kvarten här, så det kommer att bli grymt, helt övertygad. Mm, det är ju lite olika dagar. Fredag här är ju perfekt och det kan ju kanske bli en match nästa lördag. Och... Ja, precis. Tur, jag menar, vi är seriesegrare, vi får det, vi får börja hemma och får börja på fredag här i våran arena, få en bra start, ta det vidare till på söndag där borta match och sen vända hem tisdag och sen om det behövs en femte match lördagen då här hemma. Biljetter då under slutspel här, för att vi vet ju inte om det blir 4 eller om det blir 6 matcher i en kvartsfinal. Tittar man på första kvarten här så har det gått, så fort vi öppnade där på fredagen så small det ju till. Många fick sitta i väntkö där och ramlade ur och det var jättetryck, jättekul. Jag vet inte hur mycket vi sålde, jag tror vi sålde 4000 biljetter, bara pangbom. Och nu är vi ju upp mot, skulle jag tro, jag har inte tittat, sist jag tittade var det 7000 någonting, så det, jag tror det blir fullt. Jasper Olofsson, det blir HV. Ja, det blir det. Det blir kul. Det kommer bli bra intensitet och mycket kamp och fart i matchen, så att det blir kul. Och du har jobbat till en större och större roll här i laget under säsongen. Vad säger du om det? Nej, men det är precis det. Har varit bättre och bättre ju längre säsongen har gått, tycker jag. Det känns riktigt bra här nu sista 15-20 matcherna, tycker jag. Så att... Vi går in med ett gott självförtroende i slutspelet.
Ja, hur tror du det kommer se ut där ute i en sån här serie? Men först och främst kommer det vara mycket skridskoåkning, tror jag. Två skridskostarka lag. HV kanske vill försöka spela lite fysiskt på oss. Jag tror vi har skickligheten, mer skicklighet än vad de har. Så att, bara att vi gör vårt hårda jobb och kommer skickligheten att ta ut deras fysik, tror jag. Färjestad supporters väntar ju naturligtvis på att du ska få läge för det här skottet och hålla, och det du själv också förstås. Ja, men så är det. Så det gäller att jobba hårt och åka mycket skrift, och så tror jag att lägena kommer komma. Det ska bli jättekul att det drar igång, och att vi möter just HV blir en extra krydda också. Det har varit mycket rivalitet där mellan i senaste åren, så det ska bli riktigt kul att det drar igång. Du har varit nyckelspelare några år här, och nu är du absolut en nyckelspelare här. Vad tänker du kring din egen roll här i den här kvartsfinalserien? Nej, men jag ska väl göra i princip samma sak som jag gjort hela säsongen. Bidra offensivt och bidra defensivt också. Vara med och driva på i laget och sådär. Så jag vill ingen större skillnad mot grundserien så, utan driva på och göra mitt bästa där ute. Personligt poäng- och målrekord också i år passar bra. Ja, jo, men absolut. Jag har ökat lite varje år, så det är skönt att kunna göra det igen här, och jag känner väl att det här är min bästa säsong hittills, så det, ja, man blir lite bättre med. Och som motståndare? Nej, men de är tuffa, skickliga forwards och är rätt konsekventa i sitt spel, så men vi ska väl fokusera på vårt egna spel och spela som vi har gjort de senaste 15, 16, 17 matcherna och ligga på i offensiven, åka mycket skridskor och allt sådär. Utan vi ska fokusera på vårt eget och göra det vi är bra på. Det var några år sedan nu som Färjestad gick in i ett slutspel här, lite som favoriter. Ja, jo, det var ett tag sedan. Jag tror inte vi har gjort det sedan jag kom hit. Så. Nej, men det måste man kunna leva med. Vi känner att vi har lite extra press, och det ska man ha när man har vunnit serien och gjort det så här pass bra hela säsongen. Och vi vill bevisa för alla att vi kan hålla ett slutspel också, absolut. Och Marcus Svensson, slutspelsdags, äntligen. Ja, precis. Det ska bli skoj. HV som motståndare då? Ett väldigt skickligt lag, tycker jag. Som alla lag i ligan är ju bra lag. Vi har mött dem ett par gånger i år, och vi vet att vi behöver komma upp i väldigt bra prestationer här. Hur känns det själv då? Säsongen här då har ju blivit pååkt en del gånger, och det var fint puck i huvud. Nej, men det känns bra. Jag tycker vi har jobbat på framåt hela säsongen här. Vi tre då, jag, Adam och Masken. Så det har känts bra, tycker jag. Det är nycklarna då, som du ser inför den här kvartsfinalserien. Ja, men det är väl flera saker, men tålamod är alltid viktigt att ha och komma ihåg att det är bäst av 7 matcher liksom, och vara inställd på att komma upp i bra prestationer över tid. Du vet ju, när du inte bott här så länge, men HV har ju varit i spöke 2000-talet. Det har varit mycket hårda matcher. Är det någon som har pratat med dig om det? Inte så direkt, men det har man väl märkt de gångerna vi har spelat mot HV här, att det har varit lite extra tryck på läktarna och så. Men det ska det ju vara också, så det är bara kul. Målvakt, nyckelroll, det har varit många bra målvakter genom åren. Vad tänker du där? Nej, men jag tänker väl precis som vanligt. Det är hockeymatcher vi ska spela, och det handlar om att göra sig redo på samma sätt som tidigare. Sammanfatta säsongen för målvakterna. Ja, men den har varit bra hittills. Jag är väldigt nöjd med båda två. Vi visste vad vi fick i Marcus Svensson när vi signade honom. En kompetent och väldigt, väldigt skicklig målvakt. Fenomenal start från hans sida. Och sen har Adam kommit och smugit under hela säsongen och bara blivit bättre och bättre. Och han har placerat sig i toppen av målvaktsligan, vilket är fantastiskt av en så pass ung kille. Den här mixen här, den har ju varit ganska perfekt egentligen när det gäller målvakt, ja. Ja, men det har det ju. Och de två är ju som storebror och lillebror. Det är sällan man ser den ena utan den andra där inne i omklädningsrummet. Men de gör ett bra jobb tillsammans, och det är väldigt lätt att jobba tillsammans med dem. Och när vi nu har stabiliserat vårt försvarsspel, då blir det oftast ganska bra. Vad har ni resonerat här nu då? Det pratas ju ett eller två eller så här. Men hur har snacket gått de senaste dagarna? Vem som ska stå första matchen? Att vi ska välja ett bra alternativ, och vi vet att vi har två bra alternativ. Vi funderar och tittar på olika saker. Man tittar på historisk fakta, vad de har presterat tidigare. Vi har tittat också på dagsform och så vidare. Så det är ganska många parametrar att ta in. Och någonstans där så kommer man till ett beslut.
och så tror man på det. Ni får spelarna reda på att vem det är som ska stå, är det kvällen före eller? Ja, men som jag sagt i tidigare sådana här situationer, vi ger ju ett besked så fort vi bara kan, och det är ju för deras skull. Sen kommunicerar vi alltid ut det beskedet 2 timmar innan match, men spelarna, eller rättare sagt målvakterna, får reda på det ganska tidigt. Om jag säger att jag tror att du redan har bestämt dig, eller ni har bestämt er? Då är det en kvalificerad gissning från din sida, men dialogen förs och vi kommer att ta beslut ganska snart. Ja, Johan Ivarsson, nu är det slutspel och det gäller HV71. Nej, det ska bli kul. Det är något man har sett fram emot här under hela säsongen, och vi har satt oss i en bra situation här inför slutspelet, så vi ska göra det bästa. Kom in förra året en bit in i säsongen och nu åkte ut emot Skellefteå. Nu har du en hel säsong i ryggen här istället. Hur känns det? Nej, men det är klart det känns bättre. Förra året när jag klev in i slutspelet så kom jag in från en skada jag hade haft på käken. Jag var borta en 6-7 veckor. Nu har jag varit med hela säsongen och känner att jag har utvecklat mitt spel och tror att det kommer passa ännu bättre nu i slutspelet. Ja, du är ju lite elak spelare. Kommer du bli ännu mer elak nu? Mer och mer. Det blir mer känslor klart. Men jag ska fortfarande spela mitt spel. Spela fysiskt och stänga ner dem. Så det blir ungefär likadant som under säsongerna. Men ändå när det blir tätare här så passar det dig bättre? Ja, men det tror jag. Det brukar tillåtas lite mer också, så jag tror det kommer passa mig bra. Ja, Alexander Johansson, back in business, är lagom till slutspelet? Ja, roligaste tiden på året, så det är kul att vara tillbaka. Hur känns gruppen? Helt okej. Det har varit mycket tankar och mycket för skallen, och det har varit jättehård träning de sista 5 veckorna, så man märks att man får ta igen lite från grabbarna, men den börjar sakta men säkert återhämta sig och komma lite närmare matchform, så det är kul. Vi har ju varit borta i princip hela säsongen här då, kommer in i det här läget, du har ju allt att vinna. Men jag har en mindset som är enkel i att jag ska bara gå in och hjälpa laget så mycket det går, göra det som förväntas av mina lagkompisar och egentligen bara vinna den där Silvia-bucklan är det som räknas. Och så vet vi ju det, vi som har följt dig lite grann, att du passar ju bra i slutspelshockey också. Ja, men det är tätt mellan matcherna och det är inte så mycket att fundera på, utan ett rätt enkelt spel som gäller, och våga slänga sig in där det hettar till, så brukar det vara framgångsrikt. Smålänning också då, och HV71 här, känns det något speciellt? Ja, det gör det alltid. Kommer du inte från Jönköping så har du nog någon slags relation med HV som du gärna vill slå dem. Så jag säger gärna att vi vinner. Hur tror du det ser ut på isen då? Ja, men det kommer bli jämnt. HV är väl en av de lagen som egentligen har inte riktigt hamnat. De har velat i tabellen, och jag tycker att de har ett rätt bra material. Så jag tror att det kan bli rätt jämnt. Men är vi tillräckligt ödmjuka och förstår vad som har tagit oss hit, så ska vi helt enkelt vinna. Ja, Johan Ryne, offensiv nyckelspelare i Färjestad BK här. Vad tänker du inför den här matchserien mot HV71? Nej, men det ska bli jättekul. Jag tycker att vi har haft en bra grundserie, och framförallt avslutningen var riktigt bra. Så att vi har en bra känsla och när vi startar matchserien på fredag. De här sista veckorna här så känns det som att ni har hittat någonting ytterligare. Ja, men det tycker jag. Som sagt, vi har spelat bra, gjort bra matcher, gjort en hel del mål och tajta till defensiven lite också, så att det ska bli kul att det drar igång nu på riktigt. Du är ju lite grann chefen kan man säga i powerplay där då. Kommer du förvänta dig en annan uppvaktning här nu när det är slutspel än annars? Det vet jag inte riktigt. De kommer nog försöka göra så gott de kan för att stänga ner oss, men jag tycker att vi har många hot i vårat powerplay, både i vårat och den andra uppsättningen, så att vi ska nog kunna pilla in några puckar ändå, tror jag. Förra året lite otur där med en skada där du fick plåga dig igenom den matchen då. Ja, det var tråkigt slutspel på så sätt, men nu känns kroppen bra, så det ska bli roligt att gå in i det och ge allt vi har. Hur kommer det se ut där ute, tror du, på isen? Det kommer nog vara mycket känsligt, tror jag. Det har varit ganska tajta matcher med HV under några år här, och det gäller att sätta ner foten direkt på fredag och visa att det är vi som ska ta tag i matchserien. Du har varit här något år nu, eller några år, och det är fler som varit här något år och några som har kommit lite här. Det känns som ni är på väg att få ihop någonting nu. Ja, men fantastisk avslutning på serien. Men nu gäller det att vi laddar om och går in och gör ett riktigt bra slutspel också. Men jag tycker att vi har ingredienserna för att bli framgångsrika med bra målvaktsspel, bra powerplay, bra boxplay och gör mycket mål. Så att det finns där, det gäller bara att vi plockar fram det.
Vart sitter de absoluta nycklarna här nu då för att ni ska kunna besegra HV? Powerplay, boxplay kommer alltid vara viktigt i matcherna och speciellt över en lång serie. Så där kan vi vara framgångsrika där så tror jag vi har satt oss i en bra position. Och nu är det första matchen och nu är ju allting ströket. Nu kan vi glömma det som har hänt bakåt. Vad tänker du inför första matchen? Nej, men förhoppningsvis så precis som det varit i serien kommer det vara mycket folk på läktarna som ger oss lite extra energi och att vi kommer ut och kör full fart från första nedsläpp till vi har vunnit fyra matcher. Ja, Johan Penneborg, då är det dags för examenprovet. Ja, nej, men det här har vi jobbat för hela säsongen och det ska bli härligt att gå in i en kvartsfinal mot HV71 tycker jag. Ja, vad säger du när det blir HV då? Ja, ett bra ishockeylag. Bra på att vända spelet. Vi har gjort bra matcher mot dem under säsongen tycker jag. Framförallt på hemmaplan. Sen har vi visat att vi kan vara med på bortaplan. Vi hade en 4-4 puck inne som de tog bort för oss och sådär. Så att, jag respekterar HV, men jag känner inte att vi behöver ha respekt för dem utan vi... Som vi har gjort hela säsongen, vi vill ta taktpinnen och vi vill sätta ton i matcherna oavsett om vi är hemma eller borta. Och det ska bli grymt skönt att komma igång. Om vi tittar bakåt här, eller vi ser framåt, det är ju allting som har hänt under säsongen är ju historia här. Men på samma gång så ni går in som favoriter nu. Ja, det är väl mest med tanke på placeringen där i tabell. Sen om man tittar på ligan i stort den här säsongen så vet ju alla egentligen att det är tajt och det fortsätter på samma linje där oavsett om vi är här hemma i Löfbergs eller när vi är nere i Kinnarp. Så håll i spelet, jag tycker vi har blivit mer hållbara i spelet. Vi känns stabila så att vi ska fortsätta vara stabila över tid här. Åkte ut mot Skellefteå förra året och man kanske tyckte från sidan att ni var lite försiktiga när det gällde matchningen. Hur resonerar ni i år? Ja, vi har en plan. Sen tänker jag inte prata om den här utan Skellefteå hade en målvakt som var i zonen. När vi tittar på faktan från den kvartsfinalserien så har vi bra siffror. Men det är egentligen skitsamma. Det handlar om att vinna matcher i ett slutspel och det är vi fast beslutsamma om att göra här. Vi har ett spel och skulle det inte fungera så ska vi se till att hitta andra sätt att vinna matcher på. Det är många, Alexander Johansson tillbaka också, det är väl någon utanför nu, men vad säger du om ditt eget lag för dagen? Ja, jag är glad med att se 15 forwards på träningen här nu då, så att det är egentligen en sak som vi vet i slutspel, det är att det kommer gå åt folk. Tyvärr, det är bryskt att säga så, men det är sanningen. Så att jag är väldigt glad över 7 backar och 15 forwards i träning. Vad ni slipar på här de sista passen här nu, för det är ju trots allt lite annorlunda med slutspelshockey kontra seriehockey. Ja, vi har egentligen sen vi återsamlades i söndags repeterat vårt grundspel. Vi har väl vissa touchar, vissa saker som vi vet att vi behöver stänga i Jönköping med. Och sen har vi naturligtvis slipat på spelformer som powerplay och boxplay. Målvaktssidan, angenäma problem med två bra målvakter. Ja, men där tycker jag vi är starkast i ligan om man tittar på bägge två. Och det ser väl faktan också om jag har fått rätt info. Va? Men... Nej, det är ingen hemlighet. Vi går in i en kvartsfinalserie med två riktigt bra och kompetenta målvakter. Backsidan, det är naturligtvis mycket Wikstrand, mycket Virtanen, men killar som Ivarsson till exempel, Mellart, de här killarna kommer att passa bra i den här trafiken. Ja, nordsvenska hästar liksom som går i den trafiken och är starka fysiskt och liksom starka framför mål. Va? Det är nödvändigt att ha och... Ja, det är samma sak där. Vi har sagt att vi har bra målvakter, vi har bra backar, vi har bra forwards. Vi har resonerat sen i somras så att det är upp till oss hur bra vi bestämmer att göra oss. Kanske en av de få lagen här på slutet som kan vinna. Har tre kedjor som kan avgöra matcherna. Vad tänker du om din fjärde lina? Kommer du att ha en som kommer att spela mot andra lagets bästa lina eller hur tänker du? Ja, man kan ju använda olika schackdrag där. Dels så kan man tänka så att man ska ha en kedja som egentligen bara förstör. Ofta i slutspel så visar det sig att de som går riktigt långt, det är faktiskt ofta fjärde kedjan som står liksom, som blir tungan på vågen. Jag tycker vi har idag i träning 5 kedjor som är väl kompetenta för att spela SHL-hockey, till och med slutspelshockey. Så att, jag kommer inte avslöja någonting utan vi har en plan, den har vi satt och den tänker vi gå för.
när det är slutspel så här och när det väl börjar. Första matchen är ju alltid väldigt, väldigt oviss. Man vet inte vart motståndarna står, vilka drag och ja. Nej, och där gäller väl att ha en plan A, B, C och D till och med. Så att, och det har vi. Men vi startar hemma och vi vill hålla i vårt hemmaspel här och det har varit solitt över hela säsongen så vi utgår från det. Ni vill gå in och föra de här matcherna? Ja, vi är ett spelförande lag och vi kan inte ändra på den. Det har liksom växt sig så starkt så att det tänker vi inte ändra på. Sen kommer det vara sekvenser i matcherna där vi kan inte ha pucken hela tiden och vi kan inte liksom vara spelförande hela tiden. Där behöver vi vara smarta och visa upp ett stort tålamod och det tycker jag. Ja, färskt minne liksom Luleå hemma. När vi har 3-0 på tavlan så tycker vi stänger av matchen riktigt bra och inte låter dem få några ytor att komma på. Så starka eget arbete i egen zon. Så. Mm. Ja, men det är en av de här detaljerna att kunna stänga matchen när det är såna här serier, när det är slutspelshockey, när det är dag för dag. Ja, exakt. Jag är helt enig med dig. Och backar vi tillbaka till december där när vi vinner 1-0 hemma mot Luleå. Vi vinner 1-0 nere i Linköping. Två matcher på raken där. Jag vet att nere i Linköping i tredje perioden så det tar de 13 minuter innan de avlossar ett skott på mål i tredje perioden och kan vi toucha det, nå dit, då blir vi starka. Det blir spännande. Lycka till. Ja, tack. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Gräsdalens däckservice. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets Hus.